That ass, though. That ass. Get up! Get off the boat! Oh, fuck. Nu har jag en riktig tolva där bak. Den här behövs ju inte. Nej. Det är inget som pajar heller. Don't kill me. Engineering. It's made for crashing. And now it's fixed again. Vänta, vänta. Vad fan? Soppa. Vad är det med soppa? Jag vet inte. Vi drar den bakåt då.